Tjena! Idag tänkte jag skulle göra en liten pastagratäng. Hade lite grejer över här, varit lite sjuk och ja, orkar inte ut i skogen helt enkelt. Jag har haft halsfluss igen och inte riktigt bra än, men det börjar bli bättre. Så tänkte vi bryna lite kassler och bacon på stekhällen. Tar vi lite pasta som vi har kokat där inne, kastar i en form och slänger in där, blandar i lite ost också och lite grädde och lite sådär in i pizzaugnen. Så vi börjar med att tända pizzaugnen tror jag. Sådär, nu får lite värme. Då ska vi inte ha upp ugnen till några pizzatemperaturer. Utan vi ska baka lite försiktigt. Så jag har dratt ner spjället. Och vi kör lite lagom med ved bara. Nu brinner det. Så ja, ska vi tända den. Lite bacon. Bacon är gott, det kan man ha till allt. Finns inga hämningar. Bacon funkar till precis allt. Vi kör. Vi brinner i pizzaugnen där med. Kör vi lite vanlig neutral olja där bara. Så. Nu tar vi vanliga kassler. Skivar vi upp den lite försiktigt så här. Fina små bitar. Jag började smattra här. Jag tänkte fan, nu börjar det regna. Men det var ju baconet som började låta. Lappar vi ut det lite. Nu brinner det bra där bak. Tänar vi upp kasslen. Och nu blev det utomhus på riktigt. Nu har vi röker ifrån ugnen. Och vi har baconet här som teker på heller. Det luktar ju fantastiskt då. Thank you.
lite blåsigt här idag, men det ska gå bra då. Detta kan man göra när man är ute i vildmarken med, men då kanske man inte har med sig någon ugn. Men då går det bra att äta detta utan att gratinera det i ugnen. Droppar jag nu, snön smälter. Kom ju typ 5-6 cm snö i natt. Det försvinner ju lika fort som det kommer. Hade det varit fint att vara ute i skogen och gjort ett fint avsnitt idag. Nu slänger vi kasslen. Bryna med här med. Det är bacon, jag får lite på. Och bry under. Åh, vilka fina lågor. Och vi hackar upp en två små gula lökar, eller en stor, det är vilket som. Jag kan ju kasta i det direkt där. Och jag också steker med lite där. Sen har jag tre vitlökar också. Det är en bit vanlig lök. Det luktar gott utav löken där. Då har vi att hacka ner de här tre vitlökarna med.
Vi gör att sota igen lite ugnsluckan där. Wow. Här är lite ost vi ska ha sen. Och få lite svartpeppar. Och vi kan ha lite salt, det behöver inte vara för mycket nu. Det är salt både i pastan, det är salt i osten, det är salt i baconet och... Det är salt överallt kan man säga. Och lite vispgrädde. Och vi kör lite mjölk. Vi får en skvätt grädde och en skvätt mjölk. Stänger av den yttre ringen så har vi bara den inre på full värme här nu. Göttar ihop sig lite där. Gå och hämta pastan. Jag får ett skvätt till med grädden där, så. Det är nog bra. Thank you.
Den blir god. Kör vi lite pasta då. Kör det sådana vanliga fjärilar. Vad de nu heter på italienska, det vet jag inte. Puccini. Fusilli kanske de heter. Pastan har inte kokt så den är inte riktigt helt färdig. Den har några minuters koktid kvar. Jag tänkte att det här ska stå kanske 10-15 minuter i ugnen med det. Jag ska köra 7 minuter först och sen toppar vi på med lite till av den här osten där. Man skulle kunna äta det så här nu, rakt av på tallriken, men vi ska ju ha i ugnen lite med. Se så jag stängde av värmen, det gjorde jag. Drar vi på osten här, sparar vi lite där som vi ska ha sen. En del klumpar med osten där. Blandar vi det här. En liten stänkare med grädde till, den blir lite torr där. Det kokar ju sen inne i ugnen. Det är gött det här. Kanske får bli fler än... Oj. Kanske får bli fler än en form det här. Så vi inte får för mycket, vad heter det, ost
i pizzaugnen, det är ju inte så roligt. Så vi kör på en liten skvätt här till. Det suger åt sig mer än vad man tror. Har vi klockan? Den är precis hel där. Wow. Wow. Den trasan. Fick ta ut och vända på den. Det blev bra drag i ugnen. Ändra spjällen lite där med så. Kanske det blir lite bättre. Och ganska bra värme i ugnen. Jag har 309 grader, så det är ju lite väl mycket. Det här bara. Efter 5 minuter. Vad schysst den blir. Kör vi på lite mer ost här på ovansidan då. Dagen till ära har jag köpt lite mozzarellaost. Inte sån färsk mozzarella utan vanlig sån. Ska vi vända på den? Oj, oj. Det här blir ju roligt och det blev lite sotig kan man säga. Jag sotar gärna lite på luckan. Nu måste vi ta den här rackan för att bränna annars. Jag vill nästan prova detta med, va? Ja, då ska vi se hur det här blev. Ja, det blev så smarrigt. Ser underbart ut. Mozzarella som smälter i såna här fina strängar. Mm. Ja. Finner inga ord. Ett fantastiskt recept. Och som sagt, man behöver inte slänga in den i ugnen, det är lite överkurs. Det räcker att blanda ihop allt och äta den. Så här kan man göra på stekhällen ute i skogen. Nu rasar det nu. På stekhällen i skogen eller lite överallt så. Och kommer man inte ut, gör den inne på spisen. Går lika bra det. Jag lägger receptet här nere i boxen. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Syns vi i nästa film. Ha det bra! Hej!